Ja, välkomna till det här föredraget som jag har rubriken Våra sjukdomars innersta orsak. Kan ni höra mig väl? Jag är lite hes tyvärr, men det kan jag inte göra något åt. Det går bra. Ja. Ja, temat är alltså våra sjukdomars innersta orsak. Och jag kommer tala om olika begrepp och analyser som Martinus använder för att belysa det här begreppet. Och han går ju liksom från olika vinklar och så. Så jag kommer tala om flera olika termer han använder för att beskriva våra sjukdomar och deras orsaker. Jag kommer inte stanna så länge vid varje term så att säga. Men alla handlar om samma tema. Och i ett sammanhang när Martinus talar om våra sjukdomar så talar han om orsak och verkan. Att, då talar han om att dagens sjukvård fokuserar på det andra stadiet, alltså verkansstadiet, som är det mer synliga. Medan då framtidens sjukvård kommer mer fokusera på själva orsaken till den sen då synliga sjukdomen. Verkansstadiet beskriver han, det är det som vi kan mäta och vi kan väga. Vi kan till exempel mäta kroppstemperatur, vi kan mäta antalet vita blodkroppar. Och efter behandling kan vi ju då ta nya mätningar och se om sjukdomen finns kvar eller om den har klingat av. Alltså inom sjukvården är det mått och vikt, facit som gäller. Det är liksom deras inställning. Orsaksstadiet däremot beskriver Martinus att det är alltså våra tankar, våra upplevelser, hur vi upplever oss själva och den omvärld vi lever i. Och tankar och upplevelser, de är ju väldigt svåra att fånga in i de termer som genom våra nuvarande så att säga, mått och viktfacit. För den materia som tankar och livsupplevelser består av, det är av en finare och högre vibrationsart än det här mer påtagliga, mätbara. Och det i sin tur gör det svårt då för, alltså om man har ett materialistiskt synsätt även på sjukdomar då, så blir det svårt att ta tankar och upplevelser på allvar eftersom man då inte kan mäta och väga dem på samma sätt. Och i det här sammanhanget så talar Martinus också om materiefacit. Det är ett begrepp han använder för att beskriva då alltså just mått och viktfacit. Och det har då med tid, rymd och materia att göra. Och det är det som den vanliga vetenskapen arbetar med då, inklusive sjukvården då. Och som tillhör verkansstadiet. Det Martinus mer fokuserar på är alltså orsaksstadiet som då är det han kallar livsyttringsfacit. Och där handlar det om tillstånd snarare än avstånd. Och det är där Martinus beskriver som själva livet finns. Bakom det skapade, bakom det materiella. Och så förklarar han då, alltså när man försöker förstå avsikten bakom det skapade, då är det livsyttringar eller livsyttringsfacit som man söker. Och han säger då liksom att livet finns inte i materien, utan det levande finns i materien. Alltså, det är tvärtom så att säga, än vad vi tänker normalt i den vanliga sjukvården idag. Och så förklarar han då att alltså vad det gäller orsaksstadiet till våra sjukdomar så handlar det i grunden om alltså att ens egna tankar, värderingar, uppfattningar inte riktigt överensstämmer med universums grundton. Alltså kärlek, att allting är mycket gott. Och det innebär att vi då, där vi nu befinner oss i våran utveckling, vi har en begränsning i vår tolkning av vad som händer oss och andra i våra liv. Alltså vi ser det mer eller mindre ur ett partiskt perspektiv. Och vi förstår därför inte riktigt fullt ut vad det egentligen är vi med dem i vår vardag här och nu. Alltså vi kan bara uppfatta en del av den egentliga verkligheten bakom det som vi kan ta på oss. Så man kan säga att vi har ett avgränsat egocentriskt tänkande.
där vi då omedvetet utgår mer från ett eget perspektiv än att se helheten. Och då kan man beskriva det också som att vi har en begränsad förståelsehorisont. Alltså det finns, vi kan inte riktigt se hela sambanden än. Och det som händer då, alltså i mötet mellan vårt eget begränsade, egocentriska, avgränsade tänkande, där vi där vi inte riktigt förstår vad som händer, och när vi då möter livet alltså hur livet egentligen är bakom det materiella, så blir det alltså en skillnad i vibrationsnivåerna där. De två olika perspektiven. Vårt eget begränsade och hur verkligheten egentligen är. Alltså det blir någon slags dissonans här mellan de här två delarna så att säga. Alltså någonting som inte stämmer, någonting som skaver. Och därmed också så medför det smärta. Antingen fysisk eller psykisk eller både och då. Och ur ett kosmiskt perspektiv så är smärtan en signal till oss om att det är någonting om livet som inte vi har förstått. Och som vi då behöver bli mer medvetna om. Om vi önskar att smärtan ska minska och även försvinna. Så det finns alltså en dissonans mellan oss själva och universum. Men inte nog med det då, utan det finns, Martinus beskriver att det finns även en dissonans inom oss själva, så att säga, alltså olika delar av oss. Han beskriver ju att vi kommer från djurriket, vi är på väg in i det riktiga människoriket. Men för närvarande har vi båda riken inom oss. Och djurriket tillhör vår historia, det riktiga människoriket tillhör vår framtid. Och så är vi någonstans mitt emellan där. Och väldigt kort kan man säga att djurriket där är ju makten är rätt. Medan i det riktiga människoriket är rätten makt. Så att säga. Och då säger han så här angående denna, det här dilemmat som vi har nu då. Att i denna inre strid som vi har, där är det olika talangkärnor inom oss. Som då direkt motarbetar varandra istället för att arbeta till gagn för helheten. Och så säger han vidare då att konsekvensen av de här spänningarna och kortslutningarna i vår själsliga struktur leder till sjukdom. Han säger detta i en artikel som heter Mentala kortslutningar. Ja, det är liksom det temat som den artikeln handlar om i Kosmos. I andra sammanhang så har Martinus talat om att den skapade världen byggs upp av sex grundenergier. Alltså det är ju instinkt, tyngd, känsla, intelligens, intuition och minne. Och han beskriver då att alla de här grundenergierna finns representerade i alla delar i vår fysiska kropp. Det som varierar är proportionerna mellan de här sex olika grundenergierna. Och de varierar då beroende på vilken del av kroppen vi talar om. Och då säger han att instinktsenergin, den dominerar i muskler och hud. Så det är alltså vårt, det är växtriket egentligen som vi bär inom oss i våra muskler och hud. Sen säger han då i tomrummet mellan magregionens mikropartiklar, alltså i mag- och tarmområdet, där är det tyngdenergin som dominerar. Medan då i hjärta, lungor och blod, i mellanrummet mellan atomkärnorna där, är det känsloenergin som dominerar. Och i tomrummet mellan mikropartiklarna i hjärnan och nervsystemet är det intelligensenergin som dominerar. Och sen är det då intuitionsenergin, och den dominerar i könsorganen. Och sen är det minnesenergin som då dominerar i vårt skelett, tänderna och håret. Så. Och så talar han då om att så länge de här grundenergierna befinner sig där de ska höra hemma i kroppen, i de rätta proportionerna,
då fungerar ju organen som de ska. Problemet då blir när det blir för mycket av en energi som tar sig in i ett område där det inte ska dominera, utan där en annan grundenergi ska dominera, medan den här första grundenergin ska ha mer en underordnad roll i det området. För det som händer då är att då rubbas balansen i mikrovärlden. Och det här analyserar Martinus bland annat i Storkursen. Den här boken som är ju en sammanfattning av 15 föredrag som Martinus höll på 50-talet. Och i kapitel 9, där, alltså det nionde föredraget, där talar han om att alltså det blir konsekvenser av de här olika grundenergi-obalanserna i våra kroppar. Han tar som ett exempel då att om vi har väldigt mycket sorger och bekymmer i våra liv, om vi har mycket samvetskval, alltså den typen av obalanser inom oss. Ur ett kosmiskt, kemiskt perspektiv så blir det alltså för mycket känsloenergi som tränger in i mag- och tarmgalaxen, där då tyngdenergin ska dominera. Så jag tänker mig liksom det här som man kan känna som en klump i magen ibland, när man blir rädd eller spänd eller så. Det är väl alltså det är för mycket känsloenergi som går in i tyngdgalaxen där. Och resultatet, menar han då, ur vårt mellankosmiska perspektiv, så blir det då sår och irritationer i mag- och tarmområdet. Medan då i mikrokosmos, om man kunde se ur det perspektivet, så är det faktiskt världsbränder och katastrofer på partikelnivå. Så. Sen tar han lite andra exempel där. Alltså om det istället då, om det blir tvärtom, alltså om det blir för mycket tyngdenergi i känsloområdet, alltså det andra hållet istället, då beskriver han att då kan det bli som explosioner i blodet, i lungorna eller hjärtat. Alltså att vi får sjukdomar i de områdena. Om det blir för mycket känsloenergi i instinktsområdet, alltså det är huden då bland annat, då kan det bildas bölder och sår och man kan få gikt om det blir den obalansen. Om det blir för mycket hetsighet, alltså tyngdenergi, i intuitionsområdet, alltså det sexuella området, då blir det problem med uppbyggnaden av våra sexualorgan. Och det kan också bli onaturliga njutningar som väcks på grund av den här obalansen. Och det kan också bli sadism och liknande om det blir för mycket hetsighet i det området. Sen säger han också att om man utvecklar sin intuition på konstlad väg via, som han då tar som exempel, alltså om man mediterar för att få kosmiska glimtar, alltså om man verkligen liksom, ja, ur det här perspektivet forcerar sin andliga utveckling eller försöker göra det, då kan det bli för mycket intuition i känsloområdet. Och det i sin tur kan leda till själslig förvirring och även storhetsvansinne faktiskt. Att man kan själv tro att man är en frälsare eller så. Så det här är några exempel på obalanser som Martinus ger oss. Sen då i samhället i stort är det ju välkänt nu att det är absolut inte hälsosamt att använda tobak, alkohol eller droger. Det är ju allmänt känt så att säga. Och Martinus beskriver då att om man brukar alkohol, tobak eller narkotika, så beskriver han det som den svarta elden på ett ställe. Det är ju rätt kraftig beskrivning så. Men orsaken till att han kallar det ordet den svarta elden, det är alltså, för han menar alltså att om man använder de här kemikalierna då, så bryter det ner de livsförhållandena som mikroväsenerna ska ha i våran kropp. Och han säger att det blir alltså världsbränder och katastrofer. Och så säger han då ordagrant här då, alltså att eftersom då denna inre eld är ett slags eldförtärande tillintetgörelse av det inre i väsenets organism, så använder han då begreppet den svarta elden.
Det är alltså i den eviga världsbilden 5, om ni skulle vilja titta på det. Det är en text till symbol 75 som är en symbol för en förstörelse av talangkärnor. Så. Vi människor där vi nu står, här nu i vår utveckling, så är vi ju på väg att vidga våra vyer. Att vidga vår kunskap om livet och samhället och så. Ett tecken på det är att vi får en allt större förmåga att se andra levande väsen som de är. Alltså fristående från oss och oberoende av till vilken nytta de kan vara för oss själva. Alltså vi ser dem allt mindre som medel för att vi själva ska kunna ta oss fram i tillvaron. Och mer som suveräna egna väsen. Till exempel så slutar vi ju mer och mer att se djur som mat då, helt enkelt. Så, som lägre stående varelser som vi kan göra vad vi vill med. Alltså vi börjar ta hänsyn till dem som kännande varelser med sin egen rätt till liv. Och som vi då ska ta hänsyn till i vår vardag. Och på ett ställe säger Martinus att i de högsta världarna så äter väsendena inte varandra. I de högsta världarna äter väsendena inte varandra. Det är den eviga världsbilden 3. Det är symbol 33 där. Han har lite humor där tycker jag. Så, alltså ett sätt att beskriva detta, det som händer nu i samhället i stort, är ju alltså att vi är alltså mer öppna för också minoriteter och deras rätt till liv. Och utifrån deras egna livsbehov, alltså vi börjar bli mer toleranta. Och alltså vårt perspektiv för vad som är levande och vad som ingår i vårt ansvarsområde ökar med tiden här. Och djur och människor, det tillhör ju vårt mellankosmiska perspektiv. Men i den invigningsprocess i livets gåte som vi faktiskt nu ingår i, ingår även att vi ska också bli mer medvetna om de mikrokosmiska och de makrokosmiska perspektiven. Det är så att säga nästa steg när vi har blivit mer toleranta på den mellankosmiska nivån. Så kommer nästa perspektiv så att säga. Och på ett sätt kan man säga att de mikrokosmiska och makrokosmiska perspektiven faktiskt är de samma. Och det gäller förmågan att vara lyhörd inför livets helhet. Alltså, det finns ju ett ordspråk som säger så som det är där uppe, så och där nere. Så som det är där nere, så också där uppe. Och det är det som Martinus menar med att mikrokosmos och makrokosmos påminner om varandra. Det är liksom samma struktur. Det är mer perspektivet som skiljer. Och sen då uppmuntrar Martinus oss, kan man ju säga då, alltså att jag säger att en del i den här processen är att vi tränar oss att förstå just med livsyttringsfaciterna. Alltså avsikterna bakom det skapade. För de här avsikterna bakom det skapade, de finns egentligen omkring oss hela tiden. Om vi kan uppmärksamma den dimensionen av tillvaron och vardagen. Och det är alltså då i kapitel 9 och 10 av storkursen som man uppmuntrar oss att vidga vårt perspektiv. Och vi ska alltså då träna, menar han faktiskt då. Medvetet då, alltså inte något transtillstånd eller någonting, utan förnuftsmässigt baserat. Vi ska träna oss att vidga vårt medvetande till att även omfatta vårt mikrokosmos. Och då kommer vi som en förlängning också bli medvetna om makrokosmos. Så det ena ger det andra där. Ett skäl till att vi ska bli mer medvetna om vårt mikrokosmos är att då kommer vi få en ökad förmåga att återfå vår hälsa igen om vi är sjuka. Ett annat skäl är ju att vi då åstadkommer vi också mindre lidande för våra mikroväsen. Så det har ju också ett värde. Och då menar han faktiskt alltså att vi i framtiden då kommer kunna se vilka obalanser som finns inom oss på partikelnivå.
Jag tror inte, jag är inte där än i alla fall. Men, alltså det kommer nå dit så småningom. Och när vi har fått det perspektivet då, så kommer vi också få förmågan att återställa balansen på partikelnivå. Och då är det alltså de här grundenergierna som vi ser är i obalans, och så kan vi då med vår vilja återställa balansen igen. Ett annat begrepp som Martinus använder i samband med detta med hälsa och sjukdom och så är livskraft. Och han beskriver att vår livskraft är av elektrisk natur. Och han beskriver, och nu ska jag läsa mer eller mindre ordagrant här. Det är alltså den, ja, det kan ju inte ses som filmerna, men alltså genom döden, den temaboken som nyss har kommit ut. I det tredje avsnittet där så säger han så här. Att den livskraft som bär oss är av makrokosmisk natur. Alltså då antar jag att det är jordklotets makrokosmiska elektricitet som vi då... Alltså jag tar om det igen. Den livskraft som bär oss är av makrokosmisk natur, är makrokosmisk elektricitet som vi via vår aura på ett automatiskt vis kan nedtransformera så att den blir passande för oss. Det är rätt mastigt ord här jag säger. Liksom. Och sen lägger han till då. Och våra mikroväsen, alltså de som för oss då är mikroväsen, de nedtransformerar via sina auror våran livskraft, våran mellankosmiska elektricitet, som ju då är makrokosmisk elektricitet för dem. Så det är samma princip fast på olika dimensioner så att säga. Och våra mikroväsen då nedtransformerar den här makrokosmiska elektriciteten så att den blir passande mikrokosmisk för dessa små väsen. Så. Så. Då säger alltså Martinus med andra ord att vår livskraft är av elektrisk natur. Och då kan man ju tänka sig att livskraft är en form av materia. Och både fysiken och Martinus också då säger ju att materien har fyra tillstånd. Alltså fast, flytande, gasformig och strålformig materia. Och Martinus förklarar då liksom att elektricitet är strålformig materia. Det tror jag att fysiken också skulle säga. Stämmer va? Det skulle de inte säga. Nej, okej. Okay. Men då är jag tydlig här. Liksom då. Martinus säger att elektricitet är strålformig materia. Det säger han. Nu är jag fortfarande i storkursen där, bara så ni vet det. Alltså, stycke 320, om ni undrar var det är någonstans. Och då säger han så här då, att de tre första tillstånden, alltså fast, flytande och gasformig materia, består av materiella partiklar. Medan den strålformiga materien finns i tomrummet mellan de materiella partiklarna. Och sen går han ju vidare efter det då och säger då att den strålformiga materien som finns då i den andliga världen blir materiell via solarna i universum. Jo, alltså, ja, gärna. Det är rätt kompakt det han säger här. Alltså. Han säger alltså att den strålformiga materien som finns i den andliga världen, alltså det är den vi inte kan se. Vi kan ju se den gasformiga, vi kan se den flytande, vi kan se den fasta materien, men inte den strålformiga. Och det är där den andliga världen är. Det är de högre vibrationsnivåerna som vi inte riktigt kan läsa av än då. Men han kan det ju då. Så jag läser om igen då. Den strålformiga materien som finns i den andliga världen blir materiell via solarna i universum. Så alltså solarna är en slags ingång eller övergång från den andliga världen in i den fysiska världen.
Och sen lägger han till då att och tack vare utstrålningen från solarna kan den materiella världen byggas upp. Så. Och så är det ju så att alltså strålform och materia blir så småningom då mer substantiell. Den blir gasformig, sen blir den flytande och så blir den fast. Då. Och så menar, säger han då, han går ju vidare då, han stannar ju inte här utan han går ju vidare då. Då säger han alltså att samma princip gäller i mikrokosmos, i atomvärlden. Och då säger han alltså att atomen är en mikrokosmisk sol. Han beskriver en atom som ett kraftcentrum i våra kroppar. Och nu är jag på stycke 349 där då i storkursen. Den är en länk mellan den andliga och den materiella världen. Alltså atomen nu talar jag om. Det som bygger upp våra fysiska kroppar. Atomen är alltså en länk mellan den andliga och den materiella världen. Sen då alltså vilken form av andlig energi som då strömmar genom atomen, det avgör ju då vilket mikroklimat vi skapar i vår kropp, blir ju en logisk förlängning av detta. Och då är det så att våran livsupplevelse bygger ju på att vi sänder ut energi och den energin möter då energi från omvärlden som den strålar mot oss. Och där dessa två världar möts, där uppstår den skapade världen. Han går igenom det bland annat då, även i storkursen då på, i 147 där. Men även när han går igenom huvudsymbolen nummer 11, där tar han om samma sak, det som är X3 i huvudsymbolen. Det är ju väldigt tydligt på den symbolen, jag pekar här nu för att den finns på väggen där. Alltså de enskilda väsenerna är ute i periferin och sänder sina strålar. Och så möter alla varsin del av gudomen som strålar från sitt håll. Och där de strålarna möts, där uppstår den skapade världen. Och där går den andliga världen då via atomerna ner i den fysiska materien. Och nästa tanke då igen då blir alltså då att hur denna skapade värld ser ut beror ju då på innehållet i den energi som vi sänder ut och den energi som gudomen sänder mot oss. Så, om man då utgår från att alla de här olika tankar och känslor man har inom sig innehåller olika kvaliteter, olika grundenergisammansättningar. Och om man utgår ifrån att de här olika blandningarna av energier antingen kan ha en gynnsam eller ogynnsam inverkan på vår kropps mikroklimat. Och om man utgår ifrån att våran livskraft är en energi som vi tar in via våran aura. Och om man då utgår ifrån att denna livskraft utgår från den andliga världen och länkas in i den fysiska världen via våra atomkärnor. Nästa steg där då blir ju att man mentalt faktiskt kan träna sig på att finjustera de här inkommande energivågor som vi får in i oss och så här, så att de gynnar de här små byggstenarna som bygger upp vår fysiska kropp. Och även våra fem andliga kroppar dessutom. Men här talar mest Martinus om den fysiska kroppen. Men jag tänker samma princip borde ju gälla för de andliga kroppen också. För de har ju också en substans. Så att och det är alltså det här då som Martinus uppmuntrar oss att göra. Och han går igenom det på ett grundligt sätt i kapitel 9 och 10 i storkursen. Sen är det ju inte bara där i storkursen som man talar om det, utan det finns en artikel som heter Viljekraften i kosmos. Där säger han så här ordagrant att man ska också i allra högsta grad sända så kärleksfulla tankar eller sympatiyttringar till de sjuka områdena
som det överhuvudtaget är möjligt. Och samtidigt beordra bort alla ovidkommande och sjukdomsfrämjande materier från området. Så det är samma anda i det han säger i lite olika sammanhang. Så det han beskriver här är ju att vår framtid är ljus, om man säger så. Så vi kommer förstå mer och mer om hur komplexa vi är, så att säga. Men också hur mycket vi faktiskt kan påverka vår egen hälsa. Men här och nu så är det ju ändå ett faktum att väldigt många av oss har problem, fysiskt eller psykiskt. Så att säga. Det är ju en del av vår vardag där vi befinner oss i vår utveckling. En del av de här problemen är ju av mer tillfällig art, medan då andra problem är mer bestående över tid. Och alltså på ett sätt kan man säga att allting är väldigt enkelt. Alltså karmatiskt sett ser man själv beskyddad i den mån man beskyddar andra på mikro-, mellan- och makrokosmisk nivå. I praktiken, i vårt begränsade perspektiv, så kan det ju vara mycket mer komplicerat ändå. Alltså vardagen här och nu för oss. Så. Alltså det, om man då drabbas av en sjukdom eller någon anhörig eller så, så kan det ju vara svårt att förstå varför man själv eller den andra då drabbas av just de här problemen. Alltså det kan vara svårt att se orsaken till de här ödena som man drabbas av. En tanke som jag har här är alltså att om man inte kan se orsaken och att man liksom på något sätt fastnar där, man kan, ja, man mår dåligt men man kan liksom inte förstå vad som är orsak och verkan här. Så alltså ibland kanske det skulle kunna hjälpa att man för stunden i alla fall släpper frågan om orsak och verkan. Och istället då försöka fokusera på vad är det som väcks inom en när man är i en pressad livssituation. Alltså vad jag är ute efter är då, alltså vilka tankar och vilka känslor är det som väcks inom en i en sån här pressad position man är här i då. Vilken kvalitet har de här tankarna och känslorna? För om man kan förstå de tankar och känslor som väcks inom en, då får man också en hint om så här, vad det är man behöver arbeta med. Alltså livet ger en vink här kan man säga, för att man ska kunna förstå livet bättre. Alltså vad är det jag har missat, vad är det jag har missförstått om livet och hur livet fungerar. Ett annat förslag, alltså när inte sjukdomen är akut längre eller liksom när den har blivit mindre påfrestande på det sättet. Men man ändå lever med en begränsning som sjukdomen är då. Alltså om man kan tänka på hur man ser på sig själv och livet och hur ens uppfattning om livet har förändrats under sjukdomstiden. Alltså kan man minnas hur man tänkte om sig själv och livet innan man blev sjuk? Och hur tänker man idag? Alltså vad är det som har lagts till i ens uppfattning om livet? Det kan ha ett värde. Och Martinus talar om livets direkta tal. Och då menar han alltså att precis allting som händer i ens liv, behagligt som obehagligt, är Guds direkta och personliga korrespondens med var och en av oss. Alltså i vardagen, allting man möter, alla människor, allt annat som man möter i sin vardag, är alltså Guds kommunikation med den, Guds korrespondens. Och ju mer öppen man kan vara för det här livets direkta tal, desto mer underlättar ju det ens vardag. Och det öppnar också då för en djupare förståelse av hur komplext men samtidigt också faktiskt kärleksfullt livet är i grunden så att säga. Samtidigt är det så att när man är sjuk så är det ju naturligt att önska att man ska bli frisk igen. Och att man ska kunna återgå till det liv man hade innan man blev sjuk. Det är ju helt naturligt att man vill det.
Ett sätt att beskriva denna önskan är alltså ske min vilja. Alltså, det är min egen tanke, alltså, det är inte vad Martinus säger, men det är min egen upplevelse. Alltså, när jag blev sjuk här så hade jag en önskan om att bli frisk igen. Och jag upplevde det rätt starkt. Alltså, jag ville verkligen det. Alltså, jag ville ske min vilja. Ofta när man är sjuk så går ju faktiskt sjukdomen över igen. Då. Så kan man återgå till det vanliga livet igen. Och då har ju ens vilja skett, så att säga. Då är man tillbaka där man vill vara. Och så rullar livet på. Men ibland blir det ju inte så. Utan de sjukdomar man möter i sitt liv kan alltså begränsa ens förmåga att ta sig fram i livet. På grund av då sjukdomens begränsningar. Då. En vanlig reaktion när man tappar i hälsa är ju att man blir besviken. Och man kan också kanske då känna att livet är orättvist när man får motgångar. Man kan ha svårt att se någon mening med det lidande som man går igenom. Och det som kan hända där är att det kan bli en kollision mellan ske min vilja och ske din vilja. Alltså hur jag vill ha mitt liv, vilka förväntningar som jag har på livet. Respektive då vad livets direkta tal säger till mig. Det kan bli olika vibrationsnivåer även där, så att säga. För man säger alltså, ur livets perspektiv så kan ju livets vilja vara att man behöver bli mer medveten om vad det är inom en som alstrar och drar till sig sjukdomen. Alltså vad är det man ännu inte har förstått som man behöver förstå? Och om man tänker ju ett enlivsperspektiv så är ju då blir det väldigt viktigt att ha så bra och smärtfritt liv som möjligt. Det är ju en naturlig tanke. Om man tänker att jag har ju bara det här livet. Så det gäller liksom att få det så smärtfritt som möjligt. Men ur ett större flerlivsperspektiv så blir ju det viktiga vilka erfarenheter vi gör i våra liv. Det är väldigt viktigt ur livets perspektiv. Alltså vad har vi lärt oss om livets struktur? Och om man kan träna sig med det perspektivet i sin vardag, även om man då drabbas av sjukdom eller andra motgångar, så kan ju det underlätta vägen framåt. Om man kan försöka ha med det större perspektivet i sin egen vardag. Och jag vill avsluta det här föredraget med ett citat från Martinus, som också är från Storkursen, stycke 44. Jag är inte ute efter att omvända människor och dra dem ut ur de olika eventuella föreställningar som de har. Det är jag inte. Jag är bara här för att förklara livets språk för de människor som är frigjorda nog att lära sig detta språk. Så, tack ska jag. Thank you.